Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Planet Zoo på svenska. Jag heter Robert och idag ska vi bygga ett nytt hägn till rödräv. Men först ska vi gå tillbaka till det utlovade i förra avsnittet. Det var att göra färdigt min entré med en tv-skärm och lite grann. Så här har jag sänkt ner ingången och skrivit en utgångsskylt och gjort en tv-skärm. Då hoppar vi vidare till rödrävarna. Kommer jag att vilja ha ganska så kallt väder, men jag kommer även bygga ett hus åt dem ifall de vill in och värma sig lite och lite rävgryt och så vidare så att de trivs i mitt zoo. Det svåra med den här hängnet det är att få avgränsaren dit jag vill i början. Som ni ser så kan det vara lite bökigt att få den på rätt ställe och man kämpar och får gå tillbaka lite och titta från olika vinklar för att det inte riktigt är sanningsenligt. Det kommer bli lättare sen när jag har satt dit en murdel till på utsidan av den här gångvägen, för då kommer man ju att se så att hängnet är innanför eller utanför muren helt enkelt. Så att mina rävar inte kan rymma. Jag börjar med att sätta ut lite grovt först och främst för att se hur stort hängnet blir. Rödrävarna behöver inte så stor yta som man kanske tror, men jag vill ändå bygga ett rejält hägn så att de kan bli några stycken och att gästerna inte klagar på att man aldrig ser dem och så vidare. Så jag börjar med att bygga och det här är bara en grov skiss över hur hängnet kommer bli. Man kan finjustera i efterhand sen. Det är det som är så skönt med den här osynliga barriärerna som vi har i spelet. Jag börjar med att sätta ut min utgång ifrån hängnet för att bestämma lite vart mina personalbyggnader ska bli och även kunna titta hur stort hängnet är. Rödrävarna, när de är ett gäng, de vill ha ungefär 1000 kvadratmeter. Det här hängnet blev lite över 2000. Men som sagt, jag vill gärna att de ska kunna springa lite fritt och även kunna gömma sig när de inte vill bli sedda. Jag fortsätter med att bygga ut min mur på gångvägen så att gästerna inte kan ta sig in till djuren. Även att göra ett litet staket, men det kommer att ske efter den här videon spelas in, så det får ni se i en framtida video helt enkelt. Det är bara att ta en staketdel som man tycker om och sätta uppe på muren helt enkelt. Har du en staketdel som du kan använda på rutnätet så är ju det ganska fördelaktigt. Men staketdelarna brukar vara ganska lätta att sätta ut för hand och få precis där man vill ha dem också. Så det är ingen svår operation. Det svåra med det här är ju att täcka allting som jag vill ha täckt. När jag är klar med utsidan, om man säger sidan som vetter mot djurhägnet, ja då är det bara att fortsätta med insidan, det som senare kommer att bli insidan av en food court och en gång ut till mina personalbyggnader. Ska gömmas lite snyggt här inne också. Jag ska ställa dit lite bankomater och andra grejer för att besökarna ska må bra helt enkelt. Så jag fortsätter med att sätta ut, inte där ska det inte sitta än, då får vi backa tillbaka sen. Sätta ut mina murdelar på insidan helt enkelt. Där då är det färdigt och då kan vi gå vidare med att bygga väggar till hägnet och andra avgränsare. Så jag börjar med att vilja sätta ut som sagt min lilla port till djurhägnet, och som ni ser i bakgrunden så har det kommit upp en liten byggnad där. Den kommer jag visa senare hur jag bygger, men den går lite hand i hand med min personalbyggnad och gång till personalområdet, så den kommer lite senare i videon. Vi börjar
istället med hängnet som vi ska bygga till rödräven. Och jag sätter ut en murdel så att den täcker precis dörren in. Det här kommer ju även utgöra avgränsare till andra hägn senare sen. Om man har råkat gjort längre än 20, eller längre än går inte, men 20 meters sektioner på sin avgränsare, så kommer det vara svårt att flytta dem dit man vill. Då är det bara att ta bort en sektion och flytta den dit du vill ha den, och sen så fortsätter man bygga därifrån. Så som ni ser här så drar jag ut den till kanten av byggnaden och fortsatte att bygga. Och då kommer jag ju behöva ta bort den inre av avgränsarna här. Då har jag bara samma del av byggnaden och fortsätter längs med mitt hägn. Jag tänker att här ska vi ha en liten fönstersektion så att mina gäster kan gå utanför och titta in på räven när de kanske ligger och vilar eller äter eller leker med någon av leksakerna som de har i sina hägn. Jag vill inte bygga huset hela vägen, utan jag väljer att svänga av så att de får en liten privat del där innanför också, som inte går att se utifrån. Så det är bara att testa sig fram. Hur stort hus vill jag göra? Vill jag ha så här stort? Nej, det vill jag faktiskt inte. Jag får nog ta bort en del och flytta in de andra till duplicera, utan flytta bara. Blev mycket bättre. Så där. Så behöver de ju inte ha hela vägen upp. Så jag sätter dit en liten väggsnutt till dem där. Vägarna är bara att sammankoppla precis hur man vill att de ska vara. Bort överflödig väg så att jag kan bygga ett hägn där innanför senare sen. Och så fortsätter vi vägen rakt fram hitåt. Det blir toppen sen. Där då ska vi se om vi kan hitta lite glasrutor, och eftersom de vill ha lite skydd så kommer jag att välja envägsglas här. Det är väldigt bra att använda sig av. Det gör jag i nästan alla mina djurhägn där jag har glasrutor så att dina besökare kan se in. Och det gör ju helt enkelt att djuren inte blir stressade av att folk tittar på dem hela tiden. De här envägsglasen går inte att använda på rutnätet, men det är ju väldigt lätt att dra dem och sätta dem där du vill ha dem på en linje. Så det här blir ganska bra byggnad. Vi kommer att följa väggen här och göra avgränsarna till mitt hägn. Ibland får man dra ner rutnätet lite grann. Sen när man satt dit första, då kan man dra upp till 4 meter igen, så blir det inte så hoppigt. Så där. Här på andra sidan sen så kommer vi ha rödrävens kompisar, vildsvinen. Och ytterligare ett hägn bort så kommer det bo grävlingar. Så jag tänker att det här blir lite
skandinaviskt, nordeuropeiskt del av mitt zoo helt enkelt. Sådana djur som vi kan hitta i vår egen natur om vi går ut i skogen. Sen gillar jag även att få med mycket vatten i mina hägn. Vatten gör ju att landytan sjunker, så även att det var 2000 kvadratmeter landyta för även nu, så om jag gör ganska mycket vatten, ja, då kommer ju mycket landdel att försvinna. Och räven till exempel, de kräver inte att ha någon specifik mängd vatten i sitt hägn. Men de tycker faktiskt mycket om att simma. Kommer man se senare i videon. Jag förbereder även för att vattnet ska gå in i nästa hägn. Och även i det tredje hägnet längre bort sen. En stor vattensamling istället för massa små, då behöver du bara ett vattenreningsverk. Så sitter alltid vatten ihop, ja, då behöver du bara ett reningsverk för att hela den vattenmängden ska bli renad. Och det är ganska skönt att slippa att köpa vattenreningsverk och sätta ut lite här och där. Så om man gör en större samling vatten, ja, då räcker det med ett reningsverk. Som ni ser så går det inte riktigt att göra terrängen som man vill. Det beror på att det är en väg. Och då kolliderar det lite grann med varandra när man ska höja eller sänka ytan. Eller i det här fallet höja ytan. Det kommer inte att gå att höja precis intill vägdelen. Det här är också någonting som man kan fortsätta med allt eftersom. Man kan bygga lite och så kan man bara ta bort vattnet, fortsätta att bygga och sen så sätter man tillbaka vattnet i sjön igen. Tills man är nöjd helt enkelt. Men jag tycker det är lite lättare att tänka några steg framåt och göra hela vattnet på en gång. Det viktiga när man bygger vatten, det är ju så att man ser till att sina djurskötare kan ta sig överallt dit man vill att du ska kunna, eller att du vill att de ska kunna ta sig helt enkelt. Som ni ser så gör jag en liten halvö in till min visningsplattform. Vilket gör att dit kan inte djurskötarna gå. Och då kan jag inte ha någon matstimulans i närheten av det. Eller på den halvan helt enkelt. Men i det här fallet kommer jag inte göra någonting. Jag kommer bara ha lekstimulanssaker för även på den lilla halvön. Så där, då börjar jag bli nöjd med hur det ser ut med vattensamlingen. Jag brukar gilla att göra någon form av vattenfall eller en källa för vart vattnet kommer ifrån. Och i det här fallet så gör vi ett konstgjort vattenfall till mina rävar. Så jag tar en takbit som ni ser. Tar vattenfalls mitt och sätter in. Och när man gör det här så kan det vara bra att ha spelet igång. För då ser du vart vattnet kommer att hamna. Om man har det i pausläge så ser man helt enkelt inte vart vattnet kommer på vägen. Ta bort slumproteringen och bara drar den i samma linje för att få ett litet vattenfall. Sen är det ju snyggt att bygga in det här i lite natur också. För att det ska se mer naturligt ut helt enkelt. Då väljer jag de biomerna som rödräven håller till i. För att få fram vilka stenar och liknande som kommer att vara bra för dem att ha. När man sätter ut stenar och sånt så tycker jag att man ska ha slumproteringen på. För då blir ingen sten
exakt lik den andra stenen. Sen kan man ju alltid höja och sänka för hand, men just roteringen är lite jobbigare att få göra själv helt enkelt. Så därför brukar jag sätta på slumprotering för att den ska hjälpa till med det helt enkelt. Och så sätter jag ut lite vattenfallsbotten bara för att det ska se ut som att det stänker lite när vattnet landar. Det ger ju en snygg effekt av det ser ut som ett vattenfall helt enkelt. Och likadant med den där kan man ju faktiskt ha slumproteringen på, för det gör ju ingenting att vattnet skvätter åt lite olika håll när man sätter ut dem. Det ser ju mer naturligt ut än att allting skvätter åt samma håll och på samma plats. Eller samma våglängd eller vad man ska säga. Så den kan man ju alltid ha på när man sätter ut dem där. Nu tänker jag att vi snabbar upp lite grann. Jag ska bara sätta ut stenar i hela den här lilla bäcken. Och det är ju ganska självskrivande att man väljer de stenarna man vill ha och så sätter man ut det. Men det är kanske inte världens roligaste att titta på. Så för att göra videorna lite kortare så kommer jag väl att snabbspola lite då och då. Men alla de viktiga grejerna kommer jag att köra i vanlig hastighet. Sådana här grejer är ju helt individuellt. En del vill ju inte alls ha så här mycket sten i sina vattendrag. Jag kan tycka att det blir ganska snyggt faktiskt. Så i det här fallet så byggde jag väldigt mycket stenar. När jag kommer till slutet av hängnet så vill jag ju se till så att mina rävar och även mina vildsvin sen inte rymmer in till varandras hägn. Så då använder man sig väldigt enkelt av ett vanligt hönsnät, ser det ut som nästan. Eller ett gallerstaket eller vad man vill. Så jag sätter bara in det i väggen och ser till så att det täcker hela vägen ner. Ser bra ut från båda hållen. Och sen så fortsätter jag bara hela vägen bort så att vattnet kan ta sig mellan hägnen men djuren kan inte röra sig emellan. Ett enkelt sätt att göra sina avgränsare lite mer realistiska. Så vet jag inte hur bra det där skulle skydda riktiga djur från att ta sig ut, men det är ju inte ett problem som vi har i det här spelet. Jag tror faktiskt att rödräven skulle kunna klättra upp på min lilla hemmabyggda fontän eller vattenfall och ta sig ut, men det gör de inte. Så det är dags att täta upp muren under till. Och det är så extremt lite så att det nästan är larvigt, men jag vill att allting ska se så realistiskt ut som det bara går. Och då är det även att sätta dit en liten centimeter av mur under till. Skulle kunna täcka det på annat sätt med stenar och så vidare, men då finns det också en risk att djuren kommer att kunna klättra ur och upp på din åskådarplattform. Så det kostar ju inte allt för mycket att sätta dit några bitar till under hängnet. Så där, då börjar hängnet att få sin form. Jag är ganska nöjd, så vi går vidare till att bygga en avgränsare
Jag vill ju ha någonting som är enkelt för dina gäster att se igenom. Men någonting som är bra nog för att få dina djur att inte rymma. Och jag brukar bygga en sektion av den själva muren som jag vill ha. För att sedan bara kopiera den runt hela hägnet. Den var ganska snygg, så då tar vi bara den längre av de bitarna. Sänker ner den vid marken och gör den lika stor som nätbiten. Som sagt, när jag har gjort en del så är det väldigt lätt att bara duplicera den och in hela hägnet i samma stil. Så där. Och sen så drar vi bara in den till våran vägg. Och här är det bara hur långt ut jag vill att det ska vara ut till vägen helt enkelt. Men det blev ganska bra där, så jag duplicerar och fortsätter hela vägen bort tills jag har kommit runt hela hägnet. Och där. Då har vi byggt in hela hägnet, och slutet då får man mecka lite för att få ihop det bra och att det inte ska sticka ut som ni ser att det gör om jag drar ut det för långt. Då får man kolla vart man kan ha för att det inte ska se konstigt ut. Det där blev ju toppen. Jag har plats för lite rabatt och fin natur framför hägnet för mina gäster att titta på. Och mina rävar tar sig inte ut någonstans. Så då är det dags att återgå till att bygga en personalanläggning. Som jag sa tidigare så vill jag gömma undan den lite bakom. Så jag bygger en personalgång, vilket betyder att mina gäster inte kan gå in på den här vägen, utan bara min personal. Sen gör jag tunnlar. Jag måste ta bort den där. Och sen så gräver jag helt enkelt ner gången i marken. Så brukar jag titta uppifrån för att se vart jag är någonstans. Och så att jag vet när jag ska svänga upp igen med min väg. Sen när jag är färdig med tunneln, då måste jag byta så att jag inte bygger tunnlar längre. Då var marken inte riktigt jämn, så då fick jag börja min lilla väg och platta marken för att sedan dra upp den till min tunnel. Rullerar ut nätet så ser ni att jag kan få en helt fyrkantig väg. Och det är precis vad jag vill ha i det här fallet. Här runt så kommer jag bygga alla mina personalsaker som till exempel veterinärklinik och djurskötarhydda kommer jag placera nära varje dörr till hägnen. Så jag kommer ha 3 stycken på den här sidan, och sen får vi se hur många det blir på sidorna senare sen. Men alla de här personalrum och veterinär och karantän, och de kommer att vara här inne i det här området. Så då ska vi bygga in den här vägen lite snyggt tycker jag. Och kör vi samma tema som vi senare kommer ha på våra hägn med den arktiska träväggen.
Och eftersom vi har byggt våran väg via rutnätet så kommer rutnätet som är till byggnaderna att passa helt perfekt på samma rutnät som vägen helt enkelt. Det är precis samma sak som borta med entrén som vi byggde i förra avsnittet. Då sätter jag ut en pelare, drar den längs med samma linje som väggen, kopierar båda två när de är färdiga och drar bort dem längs med väggen och allting blir symmetriskt och fint. Sen kan man ju själv bestämma hur man vill göra taket. Jag tycker det är lite snyggt och ha en luftspalt emellan tak och vägg. Till och med så att man ska höja upp dem där och ha kanske 2 stycken på höjd. För att ha en liten större luftspalt eller större fönster. Det är faktiskt ganska snyggt. Så tar vi glasruta och sätter i mitten så att det blir lite fint ljusinsläpp till personalen när de ska gå ner och gå gången under jorden. Det är väldigt beslutsångest vilka rutor jag skulle köra, men det slutade med att jag tog envägsglas även här. Det syns ju inte utifrån utan det syns ju bara inifrån att det är mörkare så att säga. Så gjorde jag precis samma misstag som jag gjorde på entrén i föregående avsnitt, att jag började till höger om första pelaren, vilket gör att de 4 metrarna som ska passa in inte längre gör det, utan det blev lite för långt, så då får jag dra tillbaks och göra om helt enkelt. Och så när en sida är färdig, ja då är det bara att duplicera, vrida på det och ta över det till andra sidan. Lite piligt att få det på precis rätt plats, men det går ganska fort när man väl har lärt sig det. Tyckte jag att det kanske skulle vara lite snyggt att göra några fönster öppna, så man bara vrider dem lite grann och det ser ut som att fönstret är öppet helt enkelt för att få in lite luft i byggnaden. Och då när jag roterar så såg ni att den här X och Y-axeln hamnar snett, men då trycker man bara på den knappen som jag tror heter ta tillbaks till världsaxel, och då kommer ni se här att
då är man tillbaka på den axeln som man ofta jobbar på. Och det är lite lättare att få sakerna dit du vill ha dem när man jobbar på världsaxeln. Så där blev en ganska snygg liten låda. Skydd till min trappa ner under jord för min personal. Det här är sånt som mina gäster aldrig kommer att se, och jag kommer ju inte se det så ofta heller, men det är lite snyggt att göra det mer realistiskt, tycker jag. Så där, då är det dags att sätta ut lite karantäner och personalrum, verkstad, allting som ska vara i min personalbyggnad eller personalområde kommer vi sätta ut här. Gästerna i det här spelet av någon anledning gillar ju inte att se eller vara i närheten av personalbyggnader, så därför brukar jag ofta bygga ett litet område som är dolt ifrån alla mina besökare. Det är ganska bra att sätta ut allting ganska tätt så att det inte är långt emellan någonting. Men personalen som kommer jobba borta i entrén och i alla mina matställen borta vid entrén och så, de kommer ju ha en lite längre väg att gå, tyvärr. Men det är sånt de får ta. Jag sätter ut en djurskötarhydda precis intill rävhägnet så att de har nära att hämta mat till djuren. Jag kommer även att sätta ut sådana bredvid de andra hägnen som jag bygger också. I början av spelet så kan man ju gå för de mindre byggnaderna om man inte vill lägga så mycket pengar. Man kanske inte behöver ha precis allting heller. Men har man råd och kan bygga en av varje så är det ganska så bra. Det är dags att handla våra första djur, och jag kommer som sagt att spela det här som att det var första gången jag startade. Så jag kommer ha 400 Planet Zoo-pengar, eller lövpengar, att spela för. Så därför så kollar jag vad jag kan köpa för rävar för under de här 400. Det är lika bra att börja smått, så jag köper en hona och en hane. Kolla bara så att statistiken är ganska bra på dem. Och att de inte kostar allt för mycket. Den där honan såg ju faktiskt ganska bra ut, så att det får nog ta och bli den. I antennen för att se så att de inte har några sjukdomar med sig. Dags att anställa lite personal. Så vi tar en vaktmästare, en djurskötare, en vakt. Den sätter vi redan direkt vid ingången. Kanske en veterinär. Och en utbildare som går runt och pratar om djuren som finns på ditt zoo. Vi skapar en ny arbetszon. Vi markerar alla byggnader som vi har gjort hittills och döper den till rödräv. Det här är ju för att djurskötarna och alla andra ska veta vart de ska lägga sin prioritering. Helt enkelt. När man kallar på en veterinär så är det veterinären för just den arbetszonen som kommer. Så nu springer de iväg och ska
hämta mina 2 rävar i handelscentret och ta dem till karantänen först. Medan vi gör det så får vi upp en hel del noteringar här att det saknas ju ström till mina byggnader. Då måste vi naturligtvis sätta ut en strömkälla. Återigen så tycker jag det är svårt att bygga i radarläget. Men det är bra att använda sig av för att se hur mycket som täcks av till exempel elen. Och då kan vi hålla lite koll på våra rävar för att se så att de klarar karantänen och kan komma in till sitt nya hägn. Det var inga problem att klara av det. Då flyttar vi in dem till sitt nya hem. Så välkomna hem. Då går vi in direkt och kollar så att de inte kan rymma. Först ska vi gå och kolla ifall det kommer några gäster. Och det gör det. Välkomna hit allihopa. Hoppas ni ska trivas och lära er någonting nytt idag. Då kan vi kolla så att djuren inte kan rymma och helt perfekt. Allt är blått och inga varningssignaler att de kan ta sig ut någonstans. Perfekt. Nu får man ju verkligen tänka på vad man lägger sina pengar på i sitt första hägn. Så att man inte köper upp allt man äger och har och sen helt plötsligt så är man bankrutt. Så man köper det mest nödvändiga för att de ska ha hårt skydd och även lite lekstimulans så att de ska vara nöjda med sitt hägn en stund framöver. Så här inne tänker jag att de ska få ha ett litet kryp in där de kan gå in och vila. Bort från alla gäster. Nu bara kolla över hur de vill ha sin terräng. De vill ha lite mindre av gräs. Då fixar vi det. Gör lite stigar åt dem. Ser att de inte riktigt är nöjda med sin lekstimulans. Och inte heller med terrängen. De vill ha väldigt mycket vegetation. Så börja med att göra lite terräng. Så det händer någonting. Inte bara ett helt platt häng. De kan även springa bak och gömma sig här om de skulle vilja det. Tänker att i deras naturliga miljö så är det väldigt olika terräng och det är roligt att försöka återskapa hur det kan se ut ute i naturen för dessa djur. Sen går vi in och gör så att de blir nöjda med mat och lekstimulans innan vi fortsätter bygga deras terräng. Sätter ut sån här mat och lekstimulans och allting så kan det vara bra att tänka på vart
Man sätter det för att gästerna ska kunna se så mycket som möjligt. Och ju mer de ser, desto gladare blir de. De här blodspårsmarkören, det är lite för att få djuren att gå dit du vill att de ska. Tänk på att gärna bygg mer än vad det står att de vill ha, för när de förökar sig sen så kommer behovet att stiga. Och du kommer behöva ha mer mat och lekstimulans för djuren ju mer individer som är i hägnet. Så även om det står att de behöver ha 40 till exempel för att vara nöjda, så se till att göra mer än det om och när de förökar sig. Nu i början av spelet är det väldigt viktigt att hålla koll på din ekonomi. Dels vanliga pengarna, men sen även dina lövpengar. Och som du ser här, om du hälsar på VIP-gäster så får man ju 20 lövpengar för varje person du hälsar på. Du kan hälsa på 5 stycken per dag. Så du kan varje dag tjäna 100 lövpengar. Varje dag du går in på karriärsteget också, eller karriärläget i huvudmenyn, så får du 100 lövpengar, vilket gör att du ganska snabbt kan bygga upp en bra grund att stå på med lövpengar och därav köpa in bättre och bättre djur. Men som sagt, se till att hålla koll på det. Se även till att sätta ut donationslådor, för dina gäster kommer att vilja donera pengar. Så sätt ut många donationslådor så att du tjänar pengar på det också helt enkelt. Ekonomin kommer gå upp och ner väldigt mycket i början. När du väl märker att du är på plussiffror så pausa gärna och låt spelet bara fortgå, för då har du mer pengar efter en stund sen. Här kommer jag att bygga en egen skylt. Jag kommer att ta lite delar som inte vill riktigt som jag vill. Så där. Och så är det svårt att få in dem precis i mitten när alla ska gå precis där jag vill bygga. Är man smart, vilket jag ibland inte är visar det sig, så bygger man det här någonstans där det inte går massa folk. Och sen så flyttar man bara in det till där man vill ha dem helt enkelt. Jag bygger en liten EV-ställning kan man väl säga. Sätter dit den minsta av tv-apparaterna som är 0,5 meters tv-apparat. Klickar i följ yta. Då är det lite lättare att sätta ut den där den ska vara. På de här sen så kan jag sätta dit information om djuret. Jag kan sätta dit mina egna skyltar som jag har ett avsnitt på min Fix och Tricks-kanal hur man gör. Eller jag kan ta vanliga skyltar som redan finns i spelet. Slår jag ihop dem där till en grupp, för då blir det mycket lättare att flytta runt dem senare sen. Ska jag ha den där? Nej, det ska jag inte. Jag ska ha den utanför. På andra sidan så väljer jag min AI-bild som jag har gjort av rödräven.
Där går jag igenom i min video om skyltar. Så titta gärna den om ni inte har kollat på den redan. Ju mer skyltar och information om djuren som du har, desto gladare kommer dina gäster att bli. De kommer lära sig någonting. Och du kommer få mer informationer. Så där då börjar det bli väldigt fint här och vi går över till att bygga in våran lilla personalgång. Här vill jag ju inte att mina gäster ska se att det finns en liten gång ner till min personalanläggning. Så jag kommer att bygga ett litet skydd framför mig helt enkelt. Återigen, hade man varit smart så hade jag valt 4 meters bitar direkt. Nu valde jag 2 meters bitar och satte 2 på varandra. Inte super effektivt, men det funkar ju. Det som är bra med dörrarna i det här spelet är ju att gäster och även personal kan gå igenom de här dörrarna utan att de är i vägen så att säga. Även att det ser ut som att det bara är en solid vägg så kan de ta sig igenom väggarna. Så där har vi byggt in den lite grann. Vi kommer sätta ett tak över det och sen så kommer vi göra en food court på sidan om sen. Vi sätter ut lite fler donationslådor för som sagt gästerna tycker verkligen om att donera pengar. Så överdriv gärna med de här, framförallt i början av spelet när du kommer igång. Någon bra investering för ditt zoo för att folk ska slösa pengar, det är ju att sätta ut lite bankomater. Du kan göra så att bankomaterna kostar att ta ut pengar ifrån. Gästerna blir lite sura ibland och tycker inte att det är värt att ta ut pengar om det kostar. Så jag brukar faktiskt inte ta något betalt för just bankomater. Åter till bygget av personalgången. Här tänker jag att det kan vara bra att ha ett litet tak ut över bankomaten också. Så att gästerna inte behöver stå ute i snön när det är snö och väder. Utan de kan stå under tak och ta ut sina pengar i lugn och ro. Så där då har vi vänt våra negativa trend till en plussiffra. Och jag kommer att låta spelet bara rulla i en stund nu för att bygga upp min ekonomi lite. Så jag kommer pausa här och komma tillbaka alldeles strax med bättre ekonomi och jag kan bygga mer saker helt enkelt. Så ses strax. Jag har jobbat upp min ekonomi till nästan 80 000 och vi kan börja att inreda vårat hägn för rödrävarna. Rödräven vill ju ha extremt mycket. De kan faktiskt inte ha för mycket. Så här är det bara att ösa på med diverse stenar och växter och träd och allt vad du vill ha. Det som är värt att tänka på är ju att den här mätaren som ni ser som visar hur mycket av ditt hägn som har växter, den går inte upp om du bygger stenar.
stenar är inte med på växtlighetsmätaren helt enkelt. Så man skulle kunna göra ett hägn som i princip bara består av stenar och det står att det är 0% med växtligheten i terrängen. Ganska logiskt när man tänker på att stenar inte är en växt, men jag trodde ändå när jag började spela det här att stenarna också var en del av den mätaren. När vi har byggt upp en bra grund i ekonomin, då tycker jag om att bygga helt färdigt mina hägn. Så jag kommer att bygga hela rävhägnet färdigt. Inklusive då huset där de kan gå in och ta lite skydd när de behöver. Det som är svårt när man bygger så här hoppigt och spelar in det är ju att få ihop allting när man sitter och klipper sen. Men det är väldigt kul att få framföra till er vad jag gör och hur jag gör så att säga. Och i de föregående videorna som jag har gjort så har det varit svårt att hänga med ibland, har jag själv tyckt när jag har gått tillbaka och tittat på mina verk. För en som är ny till exempel och inte har spelat det här spelet speciellt mycket, då är det svårt att veta vilka menyer man hittar allting, och där kände jag att jag hade förbättringspotential. Och det var därför jag också på ett sätt blev lite glad när Mexico City Zoo gick i graven, att datorn jävlades lite med mig. Då fick jag en ny chans att göra en kedja och göra den bättre för erans skull. Så där då börjar ju faktiskt huset att bli riktigt snyggt. De har lite fönster på taket för att få in lite solljus. De har fönster in så att gästerna eller besökarna kan titta på dem, men de ser inte ut. Så de blir inte stressade av alla gäster. Helt perfekt. De har mycket yta att springa på bakom. Nu är det bara att bombardera med växter, stenar, dylikt. Så jag kommer att snabbspola lite i den här processen, men allting hittar ni under naturtabben.
En sak som kan vara riktigt bra att göra om du vill att din dator eller framförallt ditt grafikkort ska orka mer. Så välj alla växter som du sätter in och klicka i den där lilla rutan som står klättringsbar. Ta bort klättringsbara alternativet, för det gör att datorn orkar mycket mer än vad den skulle göra om allting som du bygger är klättringsbart. Så markera alla växter och allting som du har byggt eller satt in i ditt hägn, om du inte då vill förstås att de ska kunna klättra på vissa saker, till exempel lejon och tigrar och så vidare. De vill ju ha lite klättringsalternativ. Håll hela tiden koll på din ekonomi så att när du bygger att du hela tiden går med vinst. Börjar det bli röda siffror, stanna upp lite. Kanske bygg ett... Nu tappar jag helt ordet, vad det heter. En utställning helt enkelt med något djur i som gör att fler lockas att komma till ditt zoo. Det är inte så dyrt att bygga det och de djuren brukar ofta reproducera sig ganska fort så att det alltid är mycket djur i dem. Det gör ju som sagt också att gästerna spenderar mer pengar. Bygg gärna någon liten kiosk tills vidare bara för att ha en. Den går ju alltid att bygga om eller göra bättre senare, men bygg små saker som gör att fler gäster vill komma till ditt zoo och spendera sina pengar helt enkelt. Framför rävarnas hägn så kommer jag ju att göra en liten rabatt med skandinaviskt eller nordeuropeiskt tema, så att det passar in lite i hela rödrävens natur.
börjar vi bli klara med den här videon. Den har varit lång, den har varit intensiv, men tack till dig som har tittat. Hoppas du har lärt dig någonting nytt och att vi kan fortsätta att utvecklas tillsammans i det här spelet. Jag tycker att vi tar en liten titt på hur hela det här hängnet blev, och efter att den filmsnutten har spelats så kommer jag prata lite om vad som kommer i nästa avsnitt av den här serien. Jag kommer även att försöka att spela in ett litet avsnitt där jag pratar om Steam Workshops och hur man kan ladda hem blueprints, hur du kan ladda upp blueprints om du skulle vilja göra det. Om det är någonting som du har byggt och vill dela med dig av, så kan du ju dela med dig till hela Planet Zoo-communityn. Men det tänkte jag att vi kör en liten fix och tricks avsnitt av lite senare sen. Och som sagt, där kommer jag gå igenom hur du gör för att göra dina egna, men framförallt också hur du laddar hem andras blueprints. Det finns så mycket du kan använda dig av i spelet som andra har byggt som är helt fantastiskt. Så det tänkte jag att vi går igenom i en liten fix och tricks avsnitt helt enkelt. Men nu tänker jag som sagt vi tittar på hur det blev inne hos rödrävarna, och sen kommer en liten preview vad som kommer i nästa avsnitt. I nästa avsnitt så kommer jag att bygga vidare på min entré. Jag kommer bygga ett fjärilshus, en shop, 2 stycken stora utställningsmontrar kan man väl kalla dem. Med en med grodor och en med ormar. Jag kommer som sagt bygga en food court, lite toaletter och ett stort fjärilshus med alla sorters fjärilar i. Det kommer vara mycket att gå igenom i nästa avsnitt, så häng gärna med. Tack för att du har tittat på det här avsnittet. Det blev långt, men vi har täckt mycket saker. Gilla gärna videon
och följ kanalen så plingar det till när jag släpper någonting nytt. Tills vi ses igen, ha det!